För 10 000 år sedan steg de allra högsta delarna av Åland upp ur havet, mitt emellan Sverige och Finland. Genom årtusenden har naturen sedan format ett helt örike med mer än 6 700 öar. Ungefär 60 av öarna är bebodda året runt. På Åland bor det 30 000 människor. I den enda staden Mariehamn bor det drygt 11 000. Tack vare en stark entreprenörsanda hos den åländska befolkningen finns det livskraftiga samhällen även på landsbygden och i skärgården. Befolkningsmängden ökar genom inflyttning. Mer än var tredje invånare är född utanför Åland. Det finns människor från 100 olika länder i landskapet och över 60 av världens språk finns representerade. På Åland har det alltid talat svenska, som enligt lag är enda officiella språk. Finskan är frivillig i skolorna och nästan 90% av befolkningen har svenska som sitt modersmål. Åland är ett självstyrt, demilitariserat och enspråkigt svenskt landskap i Finland. Självstyrelsen ger ålänningarna rätt att stifta lagar inom de områden som anges i självstyrelselagen. Med en lagstiftande församling, Ålands lagting, och den egna regeringen, Ålands landskapsregering, fungerar Åland på många sätt som en självständig stat. Landskapet har till exempel en egen flagga, egna frimärken, egna registreringsskyltar till bilarna och en egen toppdomän på internet. Landskapsregeringen arbetar aktivt för att Åland ska vara ett ekonomiskt, socialt och miljömässigt hållbart samhälle där jämställdhet, jämlikhet och tillgänglighet är en självklarhet. Ålands landsting, som 1993 blev Ålands lagting, hade sitt första sammanträde den 9 juni 1922. Med anledning av det firas självstyrelsedagen den 9 juni varje år. Alla som är anställda av kommuner och av landskapsregeringen är lediga på självstyrelsedagen, och dagen är en officiell flaggdag. En av de mer traditionella rätterna är Ålands pannkaka, som är uppskattad årets alla dagar, men passar särskilt bra på självstyrelsedagen. Det finns ett stort intresse och engagemang för lokalproducerade råvaror och traditionellt mathantverk på Åland. I landskapet finns till exempel ett mejeri som förädlar mjölk från åländska bönder, ett slakteri och två bryggerier som arbetar med hantverksmässig ölproduktion. Runt om på Åland finns det gott om restauranger, kaféer och gårdsbutiker som erbjuder småskaligt producerade varor av olika slag. Under 600 år var Åland tillsammans med Finland en del av det svenska riket. I 1808-1809 års krig förlorade Sverige den östra delen av riket till Ryssland. Finland och det åländska öriket blev en del av tsarfurstendömet Ryssland. Och så var det i över 100 år fram till Finlands självständighet 1917. I samband med Finlands självständighet framförde ålänningarna en begäran till den svenska kungen och regeringen om att Åland skulle återförenas med Sverige. Men från finländsk sida var man inte beredd att gå med på ålänningarnas begäran om en återförening. Istället ville man ge landskapet en viss form av inre självstyrelse. Och 1920 antog Finlands riksdag den första självstyrelselagen för Åland. Självstyrelselagen accepterades inte av ålänningarna och frågan fördes till Nationernas förbund. Där fattade man 1921 beslutet att Åland skulle tillhöra Finland, och Finland förband sig att garantera den åländska befolkningen det svenska språk, kultur, lokala svenska traditioner och det självstyrelsesystem som Finland år 1920 hade erbjudit Åland. När Åland år 1809 införlivades med det ryska kejsardömet
påbörjades byggandet av en stor fästning i Bomarsund på fasta Ålands östra sida. Under Krimkriget angreps och intogs fästningen av trupper från Frankrike och England. I den efterföljande freden i Paris 1856 demilitariserades Åland genom en ensidig förpliktelse från rysk sida. 1921 beslöt också Nationernas förbund att Åland skulle vara demilitariserat och neutraliserat, vilket innebär att landskapet inte får befästas och att Åland ska hållas utanför krigshändelser. Åland brukar kallas fredens öar och landskapet har sedan många år lockat politiker, forskare och journalister från hela världen som är intresserade av att studera en lyckad minoritetslösning. Självstyrelsen ger den lagstiftande församlingen Ålands lagting rätt att stifta lagar inom de områden som bestäms i självstyrelselagen för Åland. Lagtinget har 30 ledamöter och allmänna val hålls vart fjärde år. Lagtinget tillsätter Ålands landskapsregering som bereder och verkställer de ärenden som hör till självstyrelsen. Åland har bland annat lagstiftningsbehörighet rörande hälso- och sjukvård, miljö, socialvård, undervisning, kultur, lokal infrastruktur, post, polis, radio och tv, näringslivets främjande och kommunalförvaltning. Ålands landskapsregering sköter förvaltningen på alla de områden där Åland enligt självstyrelselagen har lagstiftningsbehörigheten. Till sin hjälp har landskapsregeringen en förvaltning med 6 avdelningar och ett antal fristående myndigheter. Autonomin är i grunden ett språkskydd med syfte att trygga det svenska språket på Åland i ett till största delen finskspråkigt Finland. För att ha rösträtt och vara valbar i lagtingsval måste man ha åländsk hembygdsrätt. Hembygdsrätten kan liknas vid ett åländskt medborgarskap. Man kan antingen få hembygdsrätt automatiskt när man föds på Åland om någon av föräldrarna har hembygdsrätt eller ansöka till Ålands landskapsregering om att bli beviljad åländsk hembygdsrätt. Grunden är att du har finskt medborgarskap och har bott på Åland i minst 5 år. Som ett självstyrt örike har Åland en särskild position i både Finland och Norden, men också i Europeiska unionen. Åland är genom internationella överenskommelser demilitariserat och neutraliserat. Det innebär att landskapet inte får befästas och inte användas för militära ändamål. Neutraliseringen innebär också att Åland ska hållas utanför krigshändelser. Genom rätten till självstyrelse har ålänningarna behörighet att stifta egna lagar och bestämma över förvaltningen inom de områden som självstyrelselagen reglerar. På de områden där landskapet inte har lagstiftningsbehörighet gäller Finlands lagar på samma sätt som i landet i övrigt. Utrikesförvaltningen, domstolarna, tullväsendet och statsbeskattningen är exempel på områden där dessa även gäller på Åland. Inom vissa lagstiftningsområden kan dock behörigheten vara delad mellan Åland och Finland. En god relation mellan Åland och Finland är en förutsättning för att självstyrelsen ska fungera bra och fortsätta att utvecklas. Till sin hjälp har Åland en riksdagsledamot av Finlands riksdags 200 ledamöter och landshövdingen som är Finlands enda kvarvarande. Landshövdingen är statsmaktens högsta företrädare på Åland och ansvarar dessutom för samordningen av de 14 statliga verksamheterna i landskapet. Landskapets självbestämmande regleras i självstyrelselagen för Åland. Lagen kan ändras av Finlands riksdag och Ålands lagting gemensamt. För att ändra maktbalansen mellan Åland och staten krävs med andra ord att båda parter är överens. Kontakten mellan Ålands landskapsregering och den svenska regeringen är också god.
och man har regelbundna möten för att diskutera gemensamma frågor. Många ålänningar väljer att studera vid svenska högskolor och universitet, och Sverige är en viktig arena för många åländska företag. Relationerna med övriga nordiska länder är också betydelsefulla för landskapet. Ålands landskapsregering och lagting deltar i det formella nordiska samarbetet genom Nordiska ministerrådet och Nordiska rådet. Finland anslöt sig till Europeiska unionen 1995, och sedan dess är även Åland, som hade en egen omröstning, medlem i EU. I ett särskilt protokoll som är bifogat till Finlands anslutningsfördrag till unionen och som kallas för Ålandsprotokollet fastställs att Åland har en särställning i EU. Särställningen innebär bland annat att Åland står utanför EUs skatteunion och att det finns särskilda bestämmelser när det gäller rätten att äga fast egendom och att bedriva näringsverksamhet i landskapet. Det här undantagen från tillämpningen av EU-lagstiftning gör Åland till ett unikt exempel bland övriga medlemsstater. Undantagen är av stor betydelse för det åländska samhällets överlevnad och utveckling. Tack vare särställningen har det till exempel varit möjligt att fortsätta med försäljningen av skattefria varor i fartygs- och flygtrafiken till och från Åland. Något som är direkt avgörande för möjligheten att frakta varor och att resa till och från landskapet. Både den åländska ekonomin och det åländska folket är sedan länge präglade av sjöfarten. Redan på 1800-talet började bönderna konstruera egna skepp och bedriva handel med omvärlden. Med åren blev skutorna allt större och handelsrutterna allt längre, och i början av 1900-talet imponerade framgångsrika åländska redare med segelflottor i världsklass. Idag är Åland navet i färjetrafiken mellan Finland, Sverige och Estland. Dygnet runt och året runt anlöper ett stort antal fartyg de åländska hamnarna. Sjöfarten är fortfarande Ålands viktigaste näringsgren, och tusentals ålänningar får sin utkomst från sjöfarten eller från någon näring som är knuten till den. Passagerarfärjorna är en förutsättning för det stora antalet besökare på Åland, och det skapar många arbetstillfällen, både ombord och i land. Det är också mycket viktiga med tanke på frakten av varor till och från landskapet och ålänningarnas möjlighet att enkelt och förmånligt resa till Finland och Sverige. Vid EU-inträdet fick Åland ett undantag som gör att fartygs- och flygtrafik som trafikerar Åland kan behålla den skattefria försäljningen ombord. Det är en förutsättning för att kunna bevara kostnadseffektiva transporter till och från Åland. De goda transporterna gör att företag valt att stanna kvar på Åland och att nya etablerar sig. På 30 000 invånare finns det cirka 3 000 företag, och några av dem är med åländska mått stora. Hit hör till exempel färjerederier, banker, försäkringsbolag, restauranger och hotell och företag inom tillverkningsindustrin. De flesta företagen är ändå små och många är enmansföretag, ofta inom jordbruk, hantverk och service. Sjöfarten och andra exporterande företag är motorn i den åländska ekonomin. Den åländska tillverkningsindustrin är relativt liten men ändå viktig ur exportsynpunkt. Industrin omfattar bland annat en internationell högteknologisk plastindustri, snickerier och IT-företag. Ett viktigt område för industrin är att vidareförädla jordbruksprodukter och fisk. Åland erbjuder goda möjligheter till arbete. Det finns företag inom de flesta branscher. Nästan en tredjedel av ålänningarna arbetar i en kommun eller med landskapsregeringen som arbetsgivare, till exempel i daghem och skolor, vid polisen eller inom hälso- och sjukvården.
Den offentliga ekonomin är baserad på skatteintäkter. Precis som i övriga landet uppbär staten skatter, tullar och avgifter på Åland. Ålänningarna får sedan tillbaka pengarna av staten som en klumpsumma som motsvarar 0,45% av statens intäkter. Om skatterna från Åland är minst 0,5% av motsvarande skatt i hela Finland tillkommer det överstigande beloppet Åland som skattegottgörelse. Ålands lagting kan fritt bestämma hur pengarna ska fördelas i landskapets budget. Utbildning är ett av de områden där Åland enligt självstyrelselagen har rätt att stifta egna lagar. Det åländska utbildningssystemet omfattar grundskola, gymnasieutbildning och folkhögskoleutbildning. På Åland finns också yrkeshögskoleutbildning inom ett antal intressanta områden som till exempel sjöfart, vård och informationsteknik. I landskapet finns det med andra ord många möjligheter till utbildning som efterfrågas av den åländska arbetsmarknaden. Många ungdomar väljer också att studera vid högskolor och universitet i grannländerna, särskilt i Sverige, för att sedan återvända och arbeta på Åland. Åland är ett kulturellt blomstrande samhälle med ett stort antal aktiva föreningar och många kreativa kulturarbetare. Varje år ordnas det hundratals evenemang som till exempel utställningar, festivaler, teaterföreställningar och marknader. Allt från små intima tillställningar till stora folkfester. Runt om i landskapet finns intressanta besöksmål som berättar om historiska händelser. Bomarsunds fästning var en gång i tiden Ålands mest magnifika byggnadsverk. Fästningen uppfördes av den ryska krigsmakten efter att Åland i samband med freden 1809 blev imperiets yttersta utpost. Men fästningen hann aldrig bli klar. Under Krimkriget år 1854 bombarderades den med fartyg och kanoner. Kastelholms slott är Ålands enda medeltida borg som började byggas som en försvarsborg i slutet av 1300-talet. Slottsruinen är välbevarad och rymmer många spännande berättelser i sina stenväggar. På Kastelholms slott har både Gustav Vasa och hertig Johan vistats, och här satt Erik den 14:e fängslad tillsammans med hustrun Karin Månsdotter. På Ålands kulturhistoriska museum presenteras den åländska historien, från de första säljägarna som steg i land på karga öar till dagens globala och mångkulturella samhälle. Sjöfartsmuseet förvaltar och förmedlar ålänningarnas maritima kulturarv, och i nära anslutning ligger Pommern, det enda fyrmastade fraktsegelfartyget i världen som är bevarat i ursprungligt skick. Det finns många möjligheter till en aktiv fritid i landskapet. Fotboll engagerar många, både spelare och supportrar. Åland kan stoltsera med två ligalag, ett herr- och ett damlag i högsta finska serierna. Andra exempel på det breda utbudet av idrott är segling, gymnastik, ridning och ishockey. I landskapet finns det flera golfbanor och badhus som håller en hög kvalitet. Och det finns också en travbana. Åland erbjuder både boende och besökare en unik närhet. Närhet mellan platser och länder, mellan historia och framtid, mellan förslag och beslut. Och viktigast av allt, Åland erbjuder närhet mellan människor.